Välkomna till Sveriges arkitekter på Formdesign Center och till arkitekturdagarna. Vår samarbetspartner för kommande timme är Malmö stad på det angelägna temat bostaden som rättighet. Moderator för denna timme är Marlene Engström, bolots på Malmö stad. Välkommen Marlene. Tack så mycket. Ni ska inte titta så mycket på mig just nu, även om jag sitter här och tronar så av praktiska skäl. Utan att vi har tre gäster med oss här, och rent logistiskt så kommer det vara så att jag kommer att bjuda upp dem var och en att stå här nere och göra en liten inledande presentation. Då kommer de att göra ungefär 10 minuter var. De ska gå och sätta sig igen när de har pratat. Och när sista talare är färdig så ska de alla gå upp hit och sätta sig. Så att det är en logistisk utmaning att klara detta. Jag tror att det ska gå alldeles utmärkt faktiskt. Bostaden som är mänsklig rättighet. I den här panelen som är här idag så har vi med oss Katrin Stjernfeldt Jamme, kommunalråd. Jag tror inte hon behöver någon närmare presentation. Vi har med oss Modan Akbarsasim som kommer från företaget Meshwork och har jobbat väldigt mycket med medborgardriven involvering i bostadsbyggande. Och vi har också representation idag från Vingårdsarkitekter via Gustav Wennerberg. Men jag skulle vilja börja att bjuda upp Katrin och göra en inledande beskrivning av vad är egentligen bostaden som mänsklig rättighet. Tack. Och det är här du vill att jag ska stå? Ja, jag tror att det är där du ska stå. Ska se så jag inte förstör bilden här. Ja, men tack. Jag vill börja med att göra en egentligen kort beskrivning av hur jag ser på vilket läge Malmö är i och vilket behov vi har att faktiskt jobba mycket, mycket mer intensivt med bostaden som en social, mänsklig rättighet. Malmö är en av de städerna som växer allra snabbast. Under lång tid så såg vi att intresset att investera i Malmö inte var så där gigantiskt stort. Men nu är intresset att vara med och bygga och exploatera och skapa stad på väldigt många olika sätt. Det är stort. Vi ser idag att vi har fått fart på bostadsbyggandet. Inte bara i de stora nya utbyggnadsområdena, utan att vi faktiskt har fått fart på investeringar även i det befintliga beståndet. Miljonprogramsområden där det inte har byggts på mycket, mycket länge. Och någonstans i grunden är det en positiv utveckling. Samtidigt så ser vi idag att om vi tittar i Sverige idag så lägger svenskarna i genomsnitt 1/4 av sin inkomst på boende. Tittar vi på de med låga och medelinkomster så ser vi att de med lägst inkomster lägger ungefär 44-45% av sin inkomst på boendet. Och vi ser idag att trots att det byggs väldigt mycket så har vi växande grupper som har svårt att faktiskt få tag i en bostad. Och det handlar om grupper som har en egen inkomst. Alltså låginkomsttagare, medelinkomsttagare som får allt svårare att klara sig på bostadsmarknaden. Och här är en gigantisk utmaning. Så samtidigt som vi har jobbat febrilt för att få fart på investeringarna så ser vi att det som byggs nytt är dyrt. Det är svårt att efterfråga från stora grupper. Och parallellt så ser vi en process där också det gamla beståndet som har ganska vettiga hyror i grunden sakta rustas upp och faktiskt på sikt också då kostar mer. Så samtidigt som behovet är stort av bostäder som fler kan efterfråga så ser vi att generellt så ökar då kostnaderna för de hyresrätter eller de bostäder som finns. Vi bestämde oss i Malmö för ett par månader sedan att skriva under The Shift. En deklaration som egentligen bygger på att städer runt om i världen ska ta i hand och både dela erfarenheter med varandra men också driva på för ett annat synsätt för att aktivt få fram en politik som säkrar att bostaden är en mänsklig rättighet. Eller att det inte bara byggs nytt utan att vi också faktiskt får en möjlighet för fler alla att efterfråga de bostäder som finns. Och det här är en gigantisk utmaning. Jag önskar att jag stod här och kunde säga exakt vad man skulle göra. Men vi behöver komma åt det. Jag såg en siffra kopplat till
Lalani som är FNs särskilda rapportör för bostäder och housing. Jag tror att det är hennes siffra. Och hon lyfter fram att det samlade värdet för fastighetsbeståndet är 3 gånger högre än världens samlade BNP. Och det här är ju naturligtvis ett uttryck för att det här är en marknad där det går att tjäna väldigt stora pengar. Och problemet på den lokala nivån kan jag känna växer när de som investerar inte är nära i processen och egentligen inte har ett intresse av att utveckla staden i sin helhet utan faktiskt äga fastigheten, kanske snabbt tjäna pengar på den. För precis som vi hörde i samtalet här tidigare idag så handlar det om att bygga staden så väldigt mycket mer än bara de isolerade fastigheterna. Och sin sida. Och vi ser att områden, om vi vill bygga trygghet och skapa bra livsförutsättningar, kräver mångas engagemang. Och inte minst fastighetsägarna är viktiga i de processerna. Så jag skulle vilja säga, för ett par år sedan så byggde vår allmännytta, jag tror 26 lägenheter det året som jag tror det var när jag tillträdde. Och vi diskuterade väldigt mycket hur vi skulle få fart på och använda allmännyttan mer offensivt än vad vi kanske har gjort. Vi växlade upp de bostadspolitiska mål och produktionsmålen för allmännyttan MKB. Och man byggde efter ett par år 500 lägenheter om året. Nu är man uppe och bygger över 700. Och vi ser ett jättebehov av att bygga. Och den ingången vi har när vi pratar om att det ska byggas bostäder handlar om att säkra att det byggs olika bostäder i olika delar av staden. Och jag skulle vilja säga att för mig, för oss i kommunledningen är det viktigt att MKB finns i hela staden. I de stora nybyggnadsområdena, men också att man jobbar i de områdena där man har sitt befintliga bestånd. Många gånger är miljonprogramsområdena ganska glesa. Där är mycket luft mellan husen. Där är flera faktorer som skapar kanske onödig otrygghet. Där man faktiskt genom den fysiska bebyggelsen kan skapa värden som gör att områdena lyfts. Så att MKB, vår allmännytta, är ett av våra verktyg. På samma sätt som vi har ytterligare verktyg i form av hur vi jobbar med mark, hur vi jobbar med byggrätter, hur vi jobbar med planeringsverktyget, hur vi jobbar i processen när vi planerar stad. Så här är många ingångar. Jag tycker att den nationella politiken, precis som kanske delvis lokalt under en lång tid, har präglats av att det ska byggas mycket. Här finns en bostadsbrist, det har byggts för lite. Det måste byggas mer för att möta att befolkningen blir bättre. Så finns det då den här diskussionen om att det som byggs inte i full utsträckning möter behovet av just de lägenheter som man kan efterfråga. Vi försöker ta oss an den här problematiken på ett lite offensivt sätt. Vi försöker formera, vi kommer bjuda in till ett expertråd där vi ber om hjälp. Dels med synpunkter och inspel på vad vi kan göra mer lokalt. Men också hjälpa oss att formulera en medskick till nationella förändringar. Jag är helt övertygad om att man tittar på bostaden som marknad. Så är det mycket i den nationella politiken som måste justeras för att vi ska få möjlighet att erbjuda bostäder och se bostaden fullt ut som en rättighet för alla. Här är många strukturfel där man ser att hyresbostäder till exempel är generellt sett mindre förmånliga att bo i. Det är mycket dyrare att bo i hyresrätter än i övriga bestånd. Så att vi behöver få till processen nationellt och vi behöver använda de verktyg vi har lokalt. Och vi har en lång, lång resa kvar innan vi är i land på det. Tack så mycket. Tackar. Vi välkomnar upp Moda. Oops. Ja. Jag har bilder. Inte den. Se om ni lyckas lösa här. Ja. Tänker att det här hör till alltid, eller hur?
Ja, presentation. Ja, nej, den. Ja eller nej? Denna. Grejen. Okay. Tack så mycket. Varsågod, modern. Ja, tack så mycket. Jag börjar här. Housing is a process, not a product. Det handlar inte bara om att leverera bostad som produkter. Det handlar om process. För det är i processen man balanserar den maktstruktur så alla rättigheter uppnås. I vår arbete tar vi human rights-based approach to housing. Att se människor som rättighetsbärare, inte som människor med behov eller problem. Rätt till en bostad, men också rätt att delta i alla process som berör dem. Ja. Jag går vidare här och berättar om metod som bygger på the human rights-based approach to housing and på Haiti och en här i Malmö. Metod är vi stöttar the egen mark hos rättighetsbärare som Malmöbo och bygger kapacitet hos ansvarstagare som politiker, arkitekt och Malmö stad. Metod är ett systematiskt samskapande arbetssätt mellan rättighetsbärare och ansvarstagare. Så det är grundläggande metod vi jobbar med. Så jag berättar här, i Haiti 2010 efter jordbävning. Detta är typisk top-down respons efter jordbävning. Hundratal turnkey bostäder byggdes. I längt utan från staden, en halv miljon människor hemlösa efter jordbävning. Men ingen vill flytta hit. Istället på Haiti, man bygger sina bostad på egen hand. En bottom-up respons utan stöd. De vill bo kvar i sina bostad staddelar och där de har sina arbete, sina familj, sina nätverk och så vidare. Invånare kan bygga själv. Så jag frågar sig dem, men jag är arkitekt, vad är min roll här? Människor kan bygga själva. Så vi tog denna mellanmetod som en kallad owner-driven housing, så som medborgarbudget. Vi delade finansiering, vi ansvar mandat till invånare kring plats, formgivning, byggnation och sina bostäder. Så vad är min roll där? Vår huvudansvar var stötta invånare, deras planering, infrastruktur och bygg att säkerställa denna kvalitet. Vi stöttar med juridisk rådgivning, finansiering, personligen design service, men vi byggde inget. Invånare själva byggde. Och projekt byggde den nästan 2000 hem på mindre än 2 år. Men det handlar inte bara om att bygga hus, att bygga upp sina liv. Vi såg till alla fick tillgång till en jurist, så att de kunde uppnå rätt till bo kvar.
Vi såg till alla fick en personlig design service så alla hus blev olika med husfolks behov. Vi riggade utbildningen kring byggnation, planering och så vidare. Så bygga kapacitet och människor bygga själva med kvalitet. Vi delar över finansiering ansvar i fasen med kvalitet säkra den byggnation. Så om det kvalitet inte kvar så de inte fick andra pengar nästa del. Så det var exempel från Haiti. För nu kommer tillbaka till Malmö här. Amiralstaden är en stadutvecklingsprocess som har Station Rosengård som sitt geografiskt centrum. Amiralstaden och Kunskapsallians båda rekommenderat från Malmö kommun. Amiralstaden har utvecklat Kunskapsallians som metod för medborgarinvolvering. En metod för samskapande mellan rättighetsbärare och ansvarstagare, så Malmö stad, Malmöbo, planarkitekt och fastighetsägare. Jag berättar kort om en kunskapsallians om är just nu pågående. Kunskapsallians kring invånarnas deltagande skapar av sina boendemiljö. Det börjar med den frågeställning eller utmaning. Kunskapen efterfrågas underlag till beslutsfattande inom stadutvecklingsprocess. På detta fallet vi börjat samskapande innan detaljplan påbörjas, ett mycket tidigt fas. Frågeställarna är planarkitekt från Malmö stad och Rosengård fastigheter med frågor kring utomhus och inomhusmiljö. Olika aktörer kommer tillsammans kring frågeställning som formas en kunskapsallians och göra lärande dialog. Det innebär att göra samskapande och utvecklande av kunskap till en del av lösning. Att ha en kontinuerlig lärande process i fokus. Det är en överbryggande kunskapsallians för en länkar synliga beslutsfattande kunskap som ansvarstagare och den samhällsbärare kunskap som rättighetsbärare. Här är denna kunskapsallians delta olika aktörer. Många känner till utan en aktör. Nej, någon inte känner till. Men den centrala aktör vi inte känner till i Malmöbo. En aktör är som arkitekt Afnan Abdulhadi. Afnan är en närländer arkitekt som bor i Rosengård med interkulturell kompetens. Det är ett stort lokal nätverk hon har för invånare. Invånare som normalt sett inte deltar i stadutvecklingsprocess som beror dem. Människor som inte har information, som inte har språket. Så vi frågar sig vem involveras vem process här. Afnan gör systematisk undersökning kring sense of place of trygghet med hennes nätverk. Resultat är den nya kunskap, en tidig planering fas, underlag till kommande detaljplan och underlag till diskussion på Rosengård fastighetens arkitekt. Men viktigt resultat har när man jobbar med the rättighets approach, men får också social hållbarhet också. The right-based approach to housing med the social hållbarhet. The sociala vinster genom stadutveckling. Det är viktigt. Så det ökar människors tillit till systemet och system tillit till människor. Så det är viktigt resultat. Och genom som lärande, så vi lär tillsammans. Så en kunskap är inte bättre än andra, men vi är tillsammans, vi lär tillsammans. Och synliggöra den samhällsbaserade kunskap vi ofta inte känner till. Och lokal människor också får jobb genom en kunskapsalliansen. Så när kunskap och lärarprocess, det är bra. Men det handlar om rättigheter. Afnan och hennes nätverk så rättighet att delta i process som berör dem. Tack så mycket.
Tack Moran. Tack. Ja, tack. Gustav, varsågod. Hallå. Kommer min direkt efter här nu eller vad? Ja. Hej. Jag heter Gustav och jobbar på Vingårds som presenterades här innan. Stort tack för att få vara här och stort tack för det initiativ som Malmö stad har tagit att lyfta just den här superviktiga frågorna kring bostaden som social rättighet. Jag tänkte jag skulle inleda här med att visa lite bilder från ett projekt som kallas Tellus Tower och ligger i Stockholm. Det är drygt 200 meter hög skyskrapa som är en kommersiellt. Jag tror till och med det finns lite internationella pensionspengar i bakgrunden som är med och finansierar det. Och det exploaterar Stockholm skyline skulle någon också säkert kunna hävda. Men det som är intressant här, det är väl som ett case då på vad som händer om man vill placera 1250 bostäder infrastrukturnära och vad som egentligen är förutsättningarna för en bostad. Hur smått kan vi egentligen bo och trycka ihop oss och fortfarande uppfylla de här kraven? Jag tycker det var väldigt intressant här föregående talare som visade exempel på detta. Det här är en bild från Hongkong. Det här är en lägenhet. Det var den minsta bostaden vi lyckades hitta när vi gjorde det här undersökningsarbetet. Jag tror den är på 4 kvadratmeter och inrymd ovanpå ett hisstorn någonstans. Och här bor de alltså 4 personer på de här 4 kvadratmeterna då. Så det här är ett foto ovanifrån där de liksom har på något sätt integrerat kök och så vidare. Det här var väl inte riktigt någonting att sikta på. Vi kom fram till att någonstans kring 35 kvadratmeter verkar vara en rimlig storlek för en person att liksom kunna uppfylla alla sina funktioner. Och frågan var ju då när man får så här många bostäder på en plats. Kan man hitta de här grundläggande funktionerna och sen de här människorna som flyttar in faktiskt kan göra ett eget avtryck och anpassa det här efter sina egna behov. Så vi tog kontakt med en sån här compact living guru från Hongkong. Så det här är liksom baserat på en grundmodul och den är då ungefär 30-35 kvadratmeter stor. Och sen så vi kan gå loss på den då liksom och föreslå olika varianter som man då skulle kunna möblera upp den här för att se om man faktiskt på en mindre yta kan lösa fler behov och på så sätt få större användning för sin bostad då. Så att, här är någonstans standardutförandet och sen så kunde man då fortsätta här. Det bygger liksom på att man har alla funktioner längs väggarna och så har man ett stort rum i mitten då som man kan dela av olika funktioner. Och kanske kan man bjuda hem sina kompisar till och med och visa bio på sina 35 kvadratmeter. Eller varför inte spela tv-spel. Och det är ju faktiskt så att man kan få en stor yta här som ni ser nere till vänster där man faktiskt kan bjuda hem massa gäster på den här ytan också. Om man lyckas, ja ni ser här, fälla in sin säng här i kanten och så vidare då. Jag tror här nere till höger har vi bilden på den här guren själv här. Ja, här är också en variant på hur den här lite mer lägenheten i slutändan ter sig då. Ja, som ni ser så bygger det på att man har de här funktionsväggarna och man kan följa upp grejer. Det är också någonting som händer här när man börjar ge sig kast med svensk bygglagstiftning och så vidare. Att plötsligt så är det ju inte riktigt lika enkelt att pressa undan alla de här funktionerna i sidorna. Och till slut så blir det kanske någonting som framstår som lite mer konventionellt. Likväl så kan man ju fortfarande tänka sig att man kan ha ett ganska generöst rum. Och framförallt så finns det väl ändå någon form av absoluta bostadskvaliteter behållna. Det är ändå så att i och med att det är ett så stort projekt så innehåller det ju både lägenhet som folk köper. Men det är också ett väldigt stort inslag av hyresrätter. Och det kan ju vara en kvalitet i sig att man faktiskt kan vakna upp till den här utsikten. Det var egentligen de bilder jag hade med mig att visa. Men sen tänker jag också att det är väldigt intressant att vi tar det här initiativet och faktiskt får möjlighet att lära oss ännu mer om vad det faktiska behovet av bostaden är. Jag tänker att det här var väl ett litet konkret steg på vägen och det är ju fortfarande inte uppfört. Så vi får väl se när folk går loss i de här 35 kvadratmeterna vad utfallet blir. Men det är ju en jättespännande process och jag kan väl säga så att det är ju lite överväldigande som arkitekt.
när man liksom ställs inför lite överordnade frågor kring globalt kapital och nationella regelverk och så vidare. Exakt vad vi kan göra i detta. Men jag tror ju att som arkitekt så jobbar man ju med de goda exemplens makt någonstans. Och det handlar ju om att projekt för projekt försöka flytta gränserna. Och ta tillfället i akt att testa vad man kan liksom, hur man kan utmana de här konventionerna då. Och det, någonstans är ju det ett arbete i det lilla som relaterar till en mycket större fråga som handlar om människors rätt att bo. Jag tror jag avslutar där. Tack så jättemycket. Då kan väl ni försöka och sätta er tillsammans med mig på scen här på något sätt. Jag vet inte riktigt, jag kanske ska försöka vrida lite på mig utan att trilla ner baklänges. Så jag sitter nära dig, är det okej? Det är helt okej. Jag satt och tänkte lite här och resonerade. Jag hörde ju naturligtvis på panelen innan och så blev jag lite frustrerad. Och så tänkte jag, nu har de redan svarat på alla frågor och gett så många goda exempel på hur man jobbar med stadsmiljöer och hur vi ska bygga en god stad och så vidare. Och så hör jag liksom här och Katrin beskriver att det finns en politisk ambition. Jag hör Mårdan beskriva ett exempel på hur vi kan jobba med medborgarinvolvering och vikten av det. Och jag hör dig berätta om att ni har ett uppdrag som arkitekter att försöka och driva processerna framåt och skapa nya typer av bostäder. Vad är problemet, Katrin? Faktum är följer av bara vidga lite. Sen jag började mitt uppdrag som ordförande i kommunstyrelsen. Malmö har en lång tradition av att jobba i nätverk globalt med andra städer. Och det har skapat mycket inspiration. Det har gett kraft i våra stadsutvecklingsprocesser. Det har gett en stolthet. Vi har kunnat ligga i framkant. De första åren så var det väldigt mycket fokus på hur vi bygger hållbart, klimatsmart och så. Och sen, jag tror att det var 2-3 år in på att jag hade, när jag hade tillträtt, så bara kände jag i de här mötena med borgmästare från städer i hela världen, så blev det en förskjutning. Vi pratade fortfarande om hur vi ska jobba för att utveckla hållbara nya stadsdelar och möta en växande befolkning. Men det blev så påtagligt att vi alla brottas med samma problematik, att den växande befolkningen tenderar att skapa städer som exkluderar. Där stora grupper faktiskt trycks ut. Eller i städer där man har väldiga klyftor. Om man tittar på Manhattan till exempel. Om man pratar med New Yorks stadsplanerare eller deras borgmästare. Så lyfter de ju fram att på senare tid så blir det bara de väldigt förmögna. Eller de väldigt fattiga. Som är fattiga nog att kvalificera sig för social housing som möts. Och så gör de någonting med hela samhället. Och på andra håll har vi borgmästare som sliter sitt hår för att lägenheterna står tomma. Men hemlösheten ökar. Och vi har ju någonstans kämpat för att få fart på investeringarna. För att få igång bostadsbyggande och upprustningar av områden där det inte har investerats på länge. Och samtidigt som vi gläds över det så ser vi att priserna är så höga och här är så himla många målkonflikter som vi behöver adressera. Så det finns ju inte en lösning. Jag menar att nationellt så måste vi hitta både verktyg, och där det är allt ifrån hur man jobbar med lagstiftning och skatter, men verktyg som gör att vi får fram bostäder till vettigare kostnader, men också kanske stöd till, vi kommer aldrig kunna bygga nytt för personer som saknar inkomst eller har väldigt låga inkomster som man kan efterfråga av egen kraft. Och ser vi på bostaden som en mänsklig rättighet så måste man hantera hur säkrar vi då att människor som inte har de här inkomsterna kan åtnyttja rätten till en bostad. Men hur säkrar vi också att det som byggs möter de kvaliteter som måste fram också till vettigare priser. Det är dyrt i Sverige. Och vi har behov av en nationell lagstiftning. Plus att vi behöver hitta de här smarta sätten att ta vara på ytan. Malmö är tredje största stad sett till antalet invånare. Men vi är en jätteliten stad sett till ytan. Jag tror vi har en täthet som Stockholms innerstad eller något. Inte att jämföra med Hongkong, men dock tätt. Jag tänker faktiskt lite grann på det. Vi försöker gå lite på djupet nu i den här diskussionen och verkligen försöka prata om vad är det vi menar när vi pratar om kvalitet. Vad är det vi menar när vi gärna svänger oss med att vi ska bygga billigare bostäder?
För att jag tror inte att den bilden är gemensam överhuvudtaget, beroende på vilket perspektiv man representerar. Och du nämnde det själv väldigt tydligt, Gustav. Du sa så här, ja men det här är jättekul att vara med och utforma det här projektet. Sen får vi se hur det blir när det väl ska byggas. Hur uppfattar du din roll, så här, din arkitektkår? Vad kan man göra? Och är det alltid så man känner? Rycker man lite på axlarna? Ja, men jag skulle säga att som praktiserande arkitekt på ett arkitektkontor, då är det ju ändå så att vi får ju, alltså vi ritar ju de projekten som våra beställare någonstans kommer oss. Samtidigt är ju vi drivande i processen. Alltså vi är ju i någon mening, vi är ju liksom experter i ett segment i liksom hela bostadsproduktionen. Och där måste ju vi ju tillföra vår kunskap och förklara för våra beställare. Samtidigt tänker ju jag så här att det är väldigt viktigt att vi delar visionen med politiker och med allmänheten, och att politikerna är tydliga med att ställa krav, eller samhället ställer krav på oss som är verksamma inom den här sektorn. För jag tror att om det är tydligt så är det också mycket lättare för oss att driva de frågorna, att vi vet vad som förväntas av oss när vi ritar bostäder. Upplever du en otydlighet idag? Nej, men det är väl lite som Katrin är inne på, att det är ju ganska stor skillnad. Det finns ju ett jättestort spann, och det är ju också ett jättestort spann i olika behov. Och det kan jag ju tänka, det är ju allt från folk som faktiskt inte har någon bostad överhuvudtaget, som kanske är beroende av den offentliga miljön och hur vi utformar den, om man är hemlös till exempel, till de allra allra rikaste som kanske funderar på om de ska köpa sin tionde lägenhet på Rivieran liksom. Och där kanske inte riktigt samhället har samma behov av att gå in och stötta dem på något sätt. Men då handlar det ju snarare om, när vi bygger för den målgruppen, hur kan det då tillfalla alla när vi avsätter mark på attraktiva lägen till exempel. Jag tänker så här, jag ska snart komma till dig, Måda. Jag måste bara ställa en följdfråga till Katrin. Alltså man tänker nu att vi ändå sitter på ganska mycket kunskap och ganska mycket verktyg. Och från ett kommunalt perspektiv så har vi ju de verktyg vi har med planmonopol och markverktyg och etc. etc. Men vad är den politiska utmaningen i att få den här processen att hålla ihop hela vägen hem, så att säga? Vi har ändå en ganska, Malmö stad är en ganska stor stad, vi har ganska många förvaltningar, vi har många nämnder. Hur tänker du på det? För det är lätt att vara visionär, men någonstans så ska ju det tryckas ner och bli genomförbart. Mm. Den är lite klurig. Någonstans så ser jag allt vi gör i staden, så behöver vi få våra verksamheter att jobba tajtare ihop. Och tittar vi på hemlöshetsfrågan så är det helt uppenbart att det är inte socialtjänsten som löser hemlöshetsproblematiken, när 70% av de som är hemlösa är det bara för att de saknar inkomst som gör det möjligt för dem att efterfråga de bostäder som finns. Socialtjänsten kan och ska jobba med de som har en social utsatthet som behöver stöd i boendet. Men det är ett strukturfel när det är socialtjänsten som också hanterar helt vanliga människor med låg inkomst utan några större behov. Och där måste man ju få igång diskussionen då. Hur kan vi använda den marken vi sitter på? Hur kan vi använda den makt vi har när det handlar om byggrätter? Hur kan vi använda planeringsprocessen att jobba smartare? Och hur kan vi få fram de här mer innovativa lösningar som tar vara på marken? Vi vill inte, vi planerar för att bli en halv miljonstad, men vi vill inte börja bygga på åkermarken runt hela Malmö, som är en av världens bästa åkermarker. Här är liksom så många målkonflikter i det. Men samtidigt så säger jag att vi jobbar tajtare, vi hjälps åt att hitta lösningarna på ett smartare sätt än vad vi har gjort hittills, så kan vi göra mer. Sen är det många frågor som vi inte riktigt styr över, och bara för att lyfta en målkonflikt som jag tycker är intressant kopplat till Amiralstaden och planeringen av Calcio Kaspar, Rosengårds fastighets AB och så vidare, om ni känner till det. Det blev i samband med att det arbetet drogs igång och förutsättningarna skapades för det, så blev det en diskussion om det är rätt att bygga nytt och rusta upp i ett område på ett sätt så att kanske hyrorna ökar. Och det tycker jag är en väldigt intressant diskussion, för att det när man pratar om den här gentrifieringen och är rädd för att investeringar eller flyttmönster driver priserna, så kan det vara ett problem.
Men det är också ett problem om vi har områden där ingen har velat investera. Det inte har byggts något nytt. Och alla som kanske blir mer resursstarka börjar tjäna pengar. Av naturliga skäl vill flytta till någonting bättre, någonting större, något nyproducerat som väldigt många andra. Då tvingas man lämna ett område. Så här är liksom många, vi både vill att det byggs nytt, vi vill att det investeras i alla områden, men vi vill att det görs på ett sånt sätt så att inte folk tvingas ifrån områdena eller ytterligare exkluderas. Mm. Så vi har lite att bita i, och grejen är väl att det inte finns en lösning, utan vi behöver hitta smartare sätt, men också ändra lite i lagstiftning. Jag tänker att man får nästan man skulle kunna fundera över vad kan det betyda att man blir stad och tecknat under det skift. För att vi har mycket målkonflikter. Det är väldigt, jag jobbar med dem hela tiden och ser liksom att goda idéer finns, men så fort man ska trycka ner dem i beslutsprocesser, i lagstiftning, så händer det saker, och det är inte alltid illa ment, men det är ganska svårt ibland att få fram lösningar. Kan det vara så att det skift skulle kunna vara den plattformen för att kunna få jobba fram de här målkonflikterna och börja beta av dem? Alltså en av anledningarna att vi skriver under är ju för att vi ser att vi behöver en helt annan, mycket mer offensiv diskussion om målkonflikterna. Och faktiskt inte bara låta saker hända och titta på och se problemen, utan faktiskt rycka tillbaka initiativet. Jag upplever att det finns ett jättestort sug över partigränserna, skulle jag säga, nationellt. Men ingen riktigt vågar landa, och målkonflikterna är så svåra att hantera så att alla sitter och passar på alla. Och så kan vi inte ha det. Och vi vet att städer som går samman kan vara en kraft att räkna med. Vi har sett det innan, vi ser det i klimatarbetet. När USA backar undan på nationell nivå, ja, då ser vi ett ökat engagemang i städerna i USA för att klara USAs åtagande trots allt. Och där känner jag att om vi adresserar problemen, om vi kräver uppbackningar av våra regeringar och nationer, och vi själva gör hemläxan så mycket vi kan, så kan vi få till en förändring. Mådan, du har ju med dig ett internationellt perspektiv, eftersom ni har jobbat väldigt mycket utomlands också med människor för att få fram bostäder. Vad tänker du? Vad var din första tanke när ni började jobba med Ralstaden och skulle sätta det här erfarenheten i en svensk kontext? Mm. Ja, precis. Ja, det när jag började jag läste den Malmö kommission. Det var jättehäftigt att läsa alla fina metoder. Då tänkte det behövs Malmö, hur vi genomför. Så det är mina första tankar i practitioner, så vi genomför dem. Men jag tänkte det finns många utmaningar vi kan lösa tillsammans. Vi kan inte en aktör kan lösa, de fastigheter eller politik eller invånare. Så hur vi kan komma tillsammans och lösa den problem, kanske vi inte har denna lösning alla nöjd med, men också delvis vi är nöjd med. Så jag tänkte det finns stora möjligheter redan, några process fungerar jättebra att skala upp och testa nytt och innovera när. Så framförallt jag tänkte vi behöver så definiera vad vi menar med bostads som mänskliga rättigheter. Vi alla har olika definition, så vi måste ha gemensam definition som Malmö för här och nu för Malmö bo. Och sen hur vi kan fördela denna ansvar, mandat, och jag tänkte framförallt den finansieringsansvar. Vem vill hjälpa till? Så jag tänkte det finns jättestora möjligheter, inte problem. Jag tänkte positivt, så vi kan lösa tillsammans. Ja. Men jag tänker så här, vi vill ju vänner för Malmö stads håll också väldigt gärna jobba med medborgardialog på olika sätt. Och gör det i flera olika processer. Men samtidigt så får man väl säga, ja, man kan ju vara, det är ganska flyktigt. Man tycker till när man är där och sen går man iväg och sen flyttar man och sen gör man det andra och det ena och det femte. Hur mycket tillförlit ska vi lägga i våra medborgardrivna processer? Ja, det är jättebra frågor. Ja, ibland vi tänkte medborgarprocess är luxury eller lip service ibland. Men det är human rights. Vi måste involvera för riktigt innan vi börjar och har beslut för snart. Så det är inte bara händer, vi har en resultat, det är bra resultat.
Så ibland det tar tid, men också vi tar risker för stora projekt som Turning Torso, så vi tar stora risk. Varför vi inte tar risk för att involvera Malmöbo i vår process och stötta denna Malmöbors deras process. Så det, jag tänkte det är en risk som perception. Vi tänkte det blir lite långsamt för att involvera människor, men det är bra result. Jag tänkte det banda tillsammans denna, just nu vi har denna sense of differences. Så det kan bli lite bra. Jag tänker så här, det här med att ta risker tycker jag är väldigt, väldigt intressant. Därför att väldigt mycket handlar ju om att ta risker på olika sätt. Det är ju att ta politiska risker. Det är kanske att ta risker i sitt värv mot sin beställare, om man är arkitekt exempelvis. Och du pratar också om att våga riska. Och framförallt att prata om finansiella risker. Vad ser du, Gustav, som vad riskar man? Vad skulle du våga riska som arkitekt för att uppnå målet om bostäder för de som idag inte riktigt kan efterfråga vad som finns? Ja, det var ju en riskerar mitt jobb. Nej, men jag vet faktiskt inte riktigt. Nej, men egentligen tycker jag väl så här, som arkitekt tänker jag ofta att man har en skyldighet. Alltså jag tänker så här, det är ju när vi ska liksom förse alla Malmöbor eller alla med sin mänskliga rättighet att få en bostad, så är det ju så otroligt många människor involverade i en jättekomplex process. Och jag tycker att man stöter ju på personer som har massa olika roller. Och jag tycker som arkitekt så har man ju någonstans en skyldighet att alltid liksom testa gränserna och våga vara lite innovativ. Just av den anledningen att det är väldigt många andra som har en roll att inte vara det. Att minimera risk, att liksom kontrollera att den här sista raden i Excel-arket är liksom svart och inte röd. Och någonstans där så tycker jag att man som arkitekt faktiskt har en skyldighet liksom genom sitt yrke att faktiskt våga liksom pusha lite och i någon mening ta risk. Men samtidigt kan jag också tycka att det är också lite frustrerande om man pratar liksom resurser och tar risk. Att jag kan ju uppleva att väldigt många gånger när vi jobbar i attraktiva lägen där det finns väldigt mycket pengar så efterfrågas våran kompetens och vi får väldigt mycket resurser att utforma den miljön. Medan på de områden där det finns lite pengar så vill man kanske hellre hålla ner vårt engagemang och det finns inte lika mycket resurser. Men jag egentligen tycker att det vore precis tvärtom. Och jag tror ju att utformningen av våra miljöer, det är ju inte enbart skulle ses som en kostnad, utan jag tänker det är ju så att säga en förutsättning, alltså att vi planerar riktigt och gör rätt från början. Det är ju snarare ännu viktigare på de platser där vi inte har så mycket resurser. Så det finns ju någon slags paradox där kan jag känna att och där har väl vi alla ett ansvar liksom att visa betydelsen av riktig planering och lyfta upp de här superviktiga områdena. Jo, jag tänker så här också, vad är det för det var bra. Fortsätt. Såklart. Bra talat. Men jag tänker någonstans här också, vi har ganska lätt i den här diskussionen kring att vi behöver bygga bostäder för de som har lägre inkomster, så har jag på många tillfällen och många paneler och många situationer ofta fått höra hur bra Sverige var på att göra det. Och ni nämner barnrikehusen och som fantastiskt exempel och landshövdingehusen, och vi pratar väldigt mycket om men miljonprogrammet i sig var ju faktiskt, handlade ju inte om att bygga dåliga miljöer, det var ju för att lösa en situation där väldigt, väldigt många bodde otroligt undermåligt. Men det har hänt någonting, för att nu upplever jag att klimatet är väldigt, väldigt rädd för. Å ena sidan pratar man om hur bra det var när vi gjorde de här lösningarna och när man hade en politik som gick ut och pekade med hela handen. Å andra sidan så är man livrädd för vi kan inte göra nya miljonprogram och vi kan inte bygga hus med enklare standard och det blir fattighus och det ena och det femte. Och där sitter vi fast. Varför är det så, Katrin? Så den hänger nog delvis ihop med det som det faktum att vi ganska mycket är lämnat till marknaden idag. Om man vill bygga i attraktiva områden, man vill bygga där lönsamheten är stor. Vi såg länge att investeringarna kopplat till Stockholmsområdet, där gick det på. Där rullade det på, alla ville vara med och investera. Men man var inte lika på här, för lönsamheten var inte lika hög. Alltså här är någonting i grunden som är problematiskt och det. Och marknaden bygger på att markpriserna är olika i olika delar av beståndet. Hyressättningarna är olika i olika delar av beståndet. Här är så många parametrar som matar den
den inriktningen. Och det är kanske inte konstigt i sig, men vi har kommit till en punkt där städerna växer snabbt, många ska samsas på liten yta. Och jag tror egentligen inte att det är det här storskaliga vi ska sträva efter, utan kanske hitta sätt att få de som är med i processerna, som har ett mer långsiktigt åtagande, som är med och bygger stad på ett attraktivt långsiktigt sätt, att vi ska värna dem. Och vi behöver tänka att fylla på städerna med det som det finns brist av i olika områden. Jag tror mycket på att satsa kanske mer av samhällets resurser i de områden där marknaden inte ser värdet lika mycket. Att vi behöver fundera på våra samlade resurser, hur de fördelas. Och när vi pratar om medborgardialog så är det också så att vissa röster är väsentligt mycket högre än andras. Jag ska säga att det är väldigt, väldigt, jag lägger mycket tid i mitt politiska engagemang att knacka dörr, att delta på föreningsmöten och så. Och det är stor skillnad när man knackar dörr i olika kvarter och man berättar om en stadsutvecklingsplan för området. På vissa ställen tar man det direkt som att ja, men vad spännande, det här vill jag titta på ritningarna och ha synpunkter på i princip. Medan andra områden när man knackar dörr så säger man att ja, men vi tror det när vi ser det. Och det är helt olika förutsättningar att jobba i de miljöerna. Och där man säger vi tror det när vi ser det, det är där vi behöver satsa mer. Jag är helt säker på det. Vad tror du? Vad säger du som arkitekt? Förlåt, nu adresserar jag. Jag tycker jag funderar lite på det här exemplet från Haiti faktiskt, där man ger människor möjlighet att bygga själva. Och då tänker jag på just det vad vi har gjort i Sverige tidigare. Och det brukar ju uppstå någon slags motsättning här mellan hyresrätt och bostadsrätt. Och jag tänker att bostadsrätten, så som den var från början, det var ju egentligen liksom en sån arbetarrörelsens flaggskepp för att ge löntagarna möjlighet att själva ta kontrollen över sitt boende och inte vara i händerna på liksom hyresvärdar. Och där staten gick in kraftigt och hjälpte till med finansieringen och städerna hjälpte till och bidrog med tomträtter. Och det var faktiskt, om man gjorde det här i någon slags kollektiv bostadsform, som känns som idag är ju nästan ingen som vet liksom vad, alltså att man liksom köper en lägenhet, så tror man ju liksom att det är en bit fastighet man har köpt. Det är ju ingen som liksom har koll på att det är faktiskt en förening man har gått med. Och jag bara funderar på om det fanns möjlighet att ta sig tillbaka dit. För jag tänker just där att man inte bara blir placerad i en bostad, utan man faktiskt har möjlighet att liksom ha makten i sina egna händer. Jag funderar på Katrin här. Tror du liksom, måste man börja om med en ny folkrörelse? Eller liksom, finns det liksom de institutioner som en gång fanns? Kan man liksom skaka liv i dem igen och liksom återerövra den här liksom, egenmakten som man någonstans skapade en gång för typ 80 år sedan? Vill du svara på det? Ja. Så, återigen här kopplat till marknadiseringen. Så det är ju ett stort problem när du som 19-åring börjar fundera på att flytta hemifrån. Att bostaden har blivit den där spekulationsvaran som gör att du inte kommer in. Och det smartaste sättet att ta hand om din långsiktiga ekonomi är att hitta en lösning på att verkligen få den där första bostaden som sen skapar värde. Och det är ju egentligen det går inte helt i takt med bostaden som rättighet, utan då har bostaden blivit någonting annat. Sen kan man säga att det finns ju intressanta exempel på bostadsrättsföreningar som har varit omskrivna det senaste året i Malmö, bland annat bostadsrättsföreningen Ida, som är en av våra allra största, där det är helt uppenbart att de boende inte riktigt har upplevt att de är delägare av en bostadsrättsförening och kanske inte har haft det engagemanget som har gjort att man har haft kontroll på vad som faktiskt har gjort, och någon har kunnat skinna dem ganska på ett ganska uselt sätt faktiskt. Men där man nu ser hur det i sig har skapat en väldigt aktiv styrelse där man bjuder in brett, man bjuder in till dialog med kommunen, man försöker hitta andra former att aktivera de som är i bostadsrätten. Och för att skapa de här vettiga bostadsmiljöerna och där bostaden hanteras på ett annat sätt, så behöver det engagemanget komma igång. Jag tror det finns andra goda exempel där egentligen lite kris har skapat en rörelse, men helst vill vi inte ha de här kraschlandningarna innan
man får igång någon process. Jag kan hålla med dig i det här faktiskt. För att jag är själv bostadsrättskooperativist, finns det ett sånt ord. Mm. och verkligen måste erkänna att jag har jobbat i kooperationen. Och jag verkligen gillar kooperationen, för när det fungerar är den fantastisk. Men det är nog någonting som vi nog att alla har delansvar faktiskt. Att i debatten försöka döda de myter som existerar. Det är ganska lätt att falla hän i kapital och inte kapital. Utan man måste försöka nyansera lite grann. Också nyansera mot beställarna. Vad är det egentligen vi är ute efter? Och i debatten om bostad som mänsklig rättighet, att verkligen fundera på, men vad är det för upplåtelseformer vi har? Kan vi jobba med dem på andra sätt för att få till olika typer av bostäder? Jag tror att det är jätteviktigt faktiskt. Vi har inte sådär extremt mycket tid kvar. Och jag tänkte vi kanske skulle avrunda i exakt tid. Det kan vara trevligt, så jag kommer av scen och så. Men vad, tänkte jag ställa en fråga här till var och en av er. Jag kan börja här med dig, Mådan. Vad skulle du vilja ge till publiken som sitter här? Det är en kreativ församling. Vad ska vi gå hem och göra för att från och med idag ta ansvar för att bidra med det jag kan, så att fler kan ha möjligheten att få en bostad? Ja, jag tänkte... Helt kort bara så. Ja, tack så mycket. Jag tänkte framförallt vi byter lite vår attityd till andra människor. Det är inte säga sin problem or the just behoves. Också vi behöver lite grann den attityd till hur vi kan engagera sig själva i samhället. Mm. Så också det blir mer öppet. Jag tänkte det finns stor möjligheter inte bygga mer, men också det Sverige har det stor per kvadratmeter människor har leva på. Så kanske vi tänker lite grann vår vardagsbeteende, hur vi kan dela med andra. Mm. Så jag tänkte det är fördelning av ansvar, mandat och ja, så det är min tack så massage. Jättemycket. Ja. Tack. Ja. Katrin? Svår fråga, eftersom jag ser att vi behöver jobba på så många olika plan, både liksom i de konkreta projekten, dialogskapandet i våra olika stadsdelar och kvarter som vi ska förtäta eller bygga nytt i, och många av er som är här är involverade väldigt nära i de processerna. Men om jag kopplar ihop det till vårt engagemang i The Shift, så hoppas jag att många av er kommer att hjälpa till och kanske också utmana oss i vad det är vi behöver göra och vara med och bidra i den debatten som jag hoppas att Malmö kan vara en kraft i, både nationellt och globalt. Så spela in era tankar och idéer till oss. Vi ska försöka formalisera det. August, som en doer. Ja, men jätterelevant och jättesvår fråga såklart. Mm. Men jag tänker att i mitt dagliga arbete så handlar det väl om att prata om bostaden, alltså utifrån bostadens egna premisser och vad bostaden faktiskt kan göra och möjliggöra. Och jag tror att helst hade man ju velat lyfta liksom den aspekten i hela samhället i stort, så att det faktiskt finns en efterfrågan att prata om bostaden för vad den faktiskt är och vad den kan göra. Jag vet inte, jag tror det är många praktiserande arkitekter idag som istället för att liksom ha brukarna på andra sidan bordet, så sitter en fastighetsmäklare som någonstans ska representera vad marknaden efterfrågar. Och då är det ju inte alltid bostadskvaliteter vi pratar om, utan då är det ju säljbarhet. Som i sig kanske inte ska underskattas, men det är ju inte kärnvärdet i vad bostaden har möjlighet att vara för någonting. Och framförallt kan jag tycka också att det kanske är lite begränsande om vi ska tänka nytt och vi ska tänka efter framtidens behov. Så det är väl ett liksom arbete i det långa loppet som måste göras varje dag, tänker jag. Tack så jättemycket. Nu tycker jag att vi ska applådera. Fantastisk panel.